är inte ens din, det är Daniels. Få hit den. Men jag fick den av Daniels. Få hit den. Då kan jag så här. Men jag får hår i ögonen. Men, ha mer pizzeria kanske. Skulle inte vara dumt. Ja, fan! Jag menar, man blir ju sugen på pizza efter varje repning, så... Ja. Någon till pizzeria kanske, och sen... bättre service på spelningar, till exempel. Om man säger, jag vill ha en tequila, så lär man väl kunna få en jävla tequilaflaska sig för att man ska fan bara gå runt och dricka vatten som inte är så jävla gott! Ja, det var allt jag hade att säga. Ska läsa de andra frågorna också.